Ja, Emir, ny match på söndag, näst sista hemmamatchen för i år. Hur är känslan i laget inför matchen? Känslan är bra. Vi har bra stämning, vi jobbar hårt på träningarna och det ser bra ut. Och jag antar att ni är ganska revanschsugna efter bortaförlusten senast. Ja, det är klart att det kommer vara tajt ända in i slutet, så det handlar väldigt mycket om att ta tillvara på varenda minut som vi får nu. Det är bara 4 matcher kvar och försöka njuta av hela den här situationen och chansen att gå upp i Allsvenskan. Det är inte många gånger man får den, så gå ut och njuta och kämpa hårt tillsammans. Och guys som motståndare, vad känner du till om dem? Alla matcher i den här serien är tuffa, speciellt nu mot slutet när många lag kämpar för att vara kvar i Superettan och vi kämpar för att ta steget upp, så det kommer bli tajt och det kommer bli en rolig match, tror jag. ÖFK är ju Superettans mest publikdragande lag och just nu är det över 3000 biljetter sålda. Vad vill du säga till alla som trotsar väder och vind och allting för att komma och stötta oss? Tack, självklart. Det betyder jättemycket för oss spelare och truppen att så många kommer och kollar på våra matcher. Och det är jättekul för Östersund att vi har ett lag som går så bra och så fantastiska supportrar som är där hela tiden, oavsett om det går bra eller inte. De är där och stöttar oss, och det betyder väldigt, väldigt mycket för oss på planen också. Och en sista lite ledande fråga då. Vad vill du säga till alla de som inte har skaffat biljett till matchen på söndag? Skaffa biljett.